Backmans Garage. Idag är det en liten speciell dag för att idag har vi nått 100 följare på Instagram, vilket känns väldigt, väldigt kul. Och i och med det så kör vi en liten specialare och jag tänker avslöja lite grann om vad som kommer hända framigenom i kanalen här. Samt att vi ska göra ett olja- och filterbyte på 940. Häng med! Handbromsen är dragen. Jag tyckte det kändes lite konstigt. Har vi gott om utrymme här under. Inte för att jag ser fram emot att lägga mig här, men ja. Nu är det så här att den här bilen, den är så pass ombyggd så att det är ingen idé att göra någon slags gör det själv video på hur man byter olja och filter på den här 940. För att det blir bara inte bra. Jag vill att det ska vara en original 940 om jag ska göra en sån film. Och det här är ganska långt ifrån en original 940. Det är flyttat oljefilter, vi har en annan turbo, vi har ett annat grenrör, vi har ett original luftbox. Det blir bara rörigt. Så jag gör så att jag klipper upp det här till en liten sekvens ni kan titta på, så kommer vi tillbaka sen när det är klart. Det vi ska ägna en stor del av våran tid framöver här på kanalen, det är ett 740 T5 bygge. Jag har redan köpt en S90 där nere så jag ska ta växellåda, motorfästen och lite annat sånt från. Det står en T5 på släpkärran här ute från en V70-99. Jag vet, det är 2,5 liter, det är inte den bästa T5 som finns, men det går att regga med den. Man kan leka runt lite med den och sen kan vi uppgradera den lite senare. Det vi ska försöka göra här nu framigenom, det är att försöka få tag på en riktigt fin 740, helst en röd 90, för jag gillar bakljusen på 90 framåt. Så ska vi se vad vi kan hitta på med detta. Jag tror det kommer bli riktigt kul. Glöm inte att prenumerera för att hänga med på detta. Så ses vi i nästa klipp. Ha det gött, hej!